En ung sjöman, Karl Alfred var hans namn. Han for så vida ifrån hamn till hamn. Han var så lycklig med sitt fria liv. Han hade ännu ej förälskat sig. Som lätt matros förtjänte han sitt bröd. Hans moder levde, men hans far var död. Han skrev så kärt till modern allt ibland och sände penningar från fjärran land. Borta det är en trevlig stad, där är en sjöman alltid nöjd och glad. Karl Alfred snyggar sig och går i land med glatt humör och penningar i hand. Till en teater går Karl Alfred Stig, ty han har gått i land att roa sig. Där sätter han sig upp på läktaren, då hörs en röst: "Hello my little friend." Han vänder sig och ser i samma stund en vacker flicka, hennes röda mun. Den ler mot honom och hon viskar säll: "Come on my darling, följ med mig ikväll." Och när som föreställningen är slut, då går Karl Alfred med den flickan ut. Hon säger: "Följ nu med din Elinor, så ska du se hur snyggt och fint hon bor." Ut i ett hus på Victoria Street, där bodde hon, han följer henne dit. Knappt sitter hon upp på Karl Alfreds knä, så säger hon: "Ta hit din portmonnä." Karl Alfred frågar: "Vad ska du med den?" Hon svarar blott: "Ta hit den strax min vän." Och i detsamma kliver in en man, en sådan som man ej beskriva kan. Han riktar mot Karl Alfred sin pistol: "And or your money be quick, you big damn fool." Men vår Karl Alfred fruktar ej hans tjut. Han säger blott: "Ja, varsågod och skjut." Men ut ur fickan tar han portmonnän, och boven får den emellan ögonen. Sen säger han till lilla Elinor: "Adjöss med dig, ursäkta att jag går." Men den som denna visan diktat har, det är en ung sjöman som en gång var ut i ett hus i 3:e våningen i Porta de Led i Australien.